Här har vi ett exempel där ett meddelande med den här rubriken har fått svar och skickats fram och tillbaka. Här kan vi då titta på alla enskilda svar som hör till tråden. Du kan visa det på annat sätt också genom att gå till filter och visa som meddelanden istället för konversationer. Då jag väljer meddelanden så då syns meddelanden som jag har fått syns här och det som jag skickat som svar syns här. Och då byter det tillbaka till visa som konversationer. Under filter så kan du också visa bara olästa, flaggade och här kan du sortera dem.